Studio Kalmar FF är tillbaks. Vi har haft ett litet sommaruppehåll och ni ska vara hjärtligt välkomna tillbaks. Stefan Kappes, du är också välkommen. Hoppas du har haft en skön försommar. Ja, jag har haft en jätteskön sommar. Härligt. Och det är varmare här inne än vad det är ute. Ja, faktiskt. Mm. Vi hälsar mest av alla Johan Bettilsson välkommen. Tack så jättemycket. Hur känns det att vara i Kalmar? Ja, jättebra såklart. Det är bara roligt. Så har fått ett jättebra intryck. Det kom lite som en... Vad skulle jag säga nu? Blixt från klar himmel eller någonting sånt. Oförberett. Helt plötsligt presenterade du som ett nyförvärv för Kalmar FF och vi hade ingen aning om det innan. Hur har turerna varit? Det gick rätt så fort ändå. Det var väl, jag fick väl reda på att Kalmar hade lite koll och sett någon match så där. Sen togs kontakten i slutet av maj tror jag. Mm. Så gick det väldigt fort efter det, så det var jättebra. Men vad jag vet så har du varit ett litet hett villbråd i Superettan och flera klubbar har varit på jakt efter. Nej, det har gått bra ändå. Det har det faktiskt. Ja. Så det har varit jätteroligt. Så. Men att få komma till Kalmar känns jättebra. Var det, Örebro har jag förstått var väldigt intresserad också tillsammans med Kalmar. Stämmer det? Mm, det stämmer. Var det lätt att välja? Välja. Det tycker jag. För mig är Kalmar en stor klubb i Sverige. En av de absolut bästa och största. Så det var inget att tveka på. Riktig gräsmatta har de också. Och nu en ny arena på gång också. Är det någonting som har vägt in till den positiva sidan för Kalmar? Jo, så är det ju. Det är klart. Jag tycker det ska spelas fotboll på gräs och nya arenan kommer nog bli jättebra och bli ett uppsving kring föreningen. Så det spelar också in lite grann såklart. Men vem vill inte spela för Kalmar? Nej, så jag resonerar. Ja. Nej, vi känner precis likadant. Ja, det är bra. Berätta lite om dig. Vem är Johan Bettilsson fotbollsmässigt och så vidare? Fostrad i Hova IF. Division 5 spelar min nu. Spelar där tills jag skulle börja gymnasiet. Så kom jag till Karlstad United. Var där i två och ett halvt år och sen gått vidare till Degerfors i tre och ett halvt år var det nu. Men du hade lite sidospår där emellan va? Du var iväg på andra sidan. Var du inte i England och påspelade? Jo, det var en vecka. Det var innan jag gick till Degerfors. Mm. Så det var Cardiff. Häftigt. Ja, det var roligt. Äventyr. Men Degerfors närmast och där har du gjort en strålande säsong. Hittills. Jo, det har gått bra. En liten del mål också. Ja, det är 6 mål hittills. Så är det ett vanligt facit för dig? Eller har du gjort ovanligt mycket mål? Nej, det är väl... Jag gjorde 12 förra året. Då var det division 1 i och för sig. Men några mål brukar det bli. Men det är framförallt som framspelare jag är. För Kalmar är ju ett lag som gör rätt mycket mål nu de senaste åren. De har väl gjort mest både 08 och 09 tror jag. Mm. Så att, och nu vet jag inte hur det ser ut idag. Jag har varit så långt upp, jag vet inte ens var de ligger i serien. Sexa va? Sexa ligger. Ja, precis. Jo, så vi behöver ha lite mer målskytte nu i höst. Det är så. Det är där du kommer in. Ja, vi får försöka. Är du mittfältare? Ja, mittfältare, ytterforward. Framförallt mittfält har spelat sista 1,5 år. Mm. Vad får du för tröjnummer? 18. Är det. Så det hade... Har du haft 18 innan? Rasmus Elm. Det är det. Ja, det är förpliktigt. Ja, den är precis säga det. Precis. Ja. Exakt. Och du skriver på för 4 år. Mm. Det innebär att ditt kontrakt har gått ut i år med... 2000. När gick du ut med Degerfors? Det skulle gått ut nästa år. Nästa år? Mm. Okay. Så jag fick fram att det var lite Bossman-varianten, men det var det inte. Nej. Det är för fel man kan ha det. Ja, har du hunnit med att träna någonting med grabbarna? Igår gjorde jag det. Så det var roligt. Det var lite segt. Jag spelade match i tisdag. Så. Men det var skönt att vara med och känna på och hälsa på grabbarna. Men de hade någon eftermatchträning där va, när du var med? Ja. Eller har du gjort någon riktig träning med dem än? Nej, utan det var dagen innan matchträning. Då, så där. Är du spelklar? Ja. Då åker du med till Färöarna förhoppningsvis? Det hoppas jag. Det får vi se. Men det är match nu om en och en halv timme. Där. Ja, hinner inte sitta här. Det kanske inte är Nej, det är inte, utan ikväll tittar jag. Ja. Så det är bra.
Härligt. Det ska bli kul att se. Vi tackar för att du tog dig tid och snacka lite med oss. Vi kommer säkert få anledning att ta med snack i den här studion. Vi tackar er för att ni kommer tillbaka till oss och tittar på Studio Kalmar FF. Vi lovar att vi ska komma tillbaka med fler spännande intervjuer och hoppas vi får lite kyla här inne. Precis. Nu tackar vi för oss och på återseende.